Hur många gånger högre är koncentrationen av vätejoner i en lösning med pH2 jämfört med en lösning med pH5? Nu är det här matte 2C kursen men ni kanske har pratat om det här redan på högstadiet. När jag går från pH3 till pH2 så blir den här vätejonkoncentrationen 10 gånger starkare. Så från pH pH5 till pH2 så är det tre stycken steg i pH-skalan och för varje steg så är det en faktor 10. Så det är 10 gånger 10 gånger 10. Så lösningen, är, eller lösningen har en koncentration som är 1000 gånger större när det har pH-värde 2 jämfört med pH-värde 5. och Det här är något man lär sig på kemin. men nu är det inte säkert att ni har hunnit läsa kemi när ni kommer och löser den här uppgiften. Och hur ska jag då kunna räkna ut det här? Då, ja, då får jag räkna hur stor är vätionkoncentrationen vid pH2 och hur stor är vätionkoncentrationen vid pH5. Så vi sätter igång och gör det. Så Vi tittar pH. Lika med, ska vi börja med pH-värdet 2? Det gör då att vätionkoncentrationen är lika med 10 upphöjt till minus 2, det vill säga 0,01 mol per decimeter 3, där. PH lika med 5, det gör det att vätionkoncentrationen är detsamma som 10 upphöjt till minus 5 och nu skriver jag bara mol per decimeter 3. Här, för Det här blir ett ganska litet tal. Och så Sen ska vi titta hur många gånger högre är koncentrationen av vätejoner i en lösning med pH2 jämfört med pH5. Och där är det, så att det man ska jämföra med det ska stå nere i nämnaren när man ska räkna och så här nere ska det stå 10 upphöjt till minus 5 och där ska det stå 10 upphöjt till minus 2 eller 0,01 och så slår vi det då 10 upphöjt till minus 2 delat med 10 upphöjt till minus 5 och då ser jag att det är 1000. Så svar koncentrationen är tusen gånger större. Sådär.